Hej och välkomna igen till podden Leva Mission. Jag heter Martin Alexandersson. Och jag är ju Mikael Artursson. Och idag ska vi prata om motiv. Och rättare sagt mina motiv. Precis. <laughs> och eh, bakgrunden till det här, eller ingången i det, tänker vi är att om man har haft besök av till exempel Jehovas vittnen, Eh, så de gånger jag har, har, när jag har haft det så har det alltid känts, alltså motiven har känts väldigt eh, tveksamma. Alltså för mig, min erfarenhet har varit att ja, men jag är ett namn ska, som, som ska bockas av eller eh, kanske till och med en adress. Det finns inte ens ett namn utan det är en adress som ska bockas av och eh, hela Hela syftet med vårt möte det har ingenting med mig att göra. Utan det har att göra med att den här människan ska få eh, känna sig duktig. Eller att eh, den känner sig pressad av det här från församling eller från Gud. eller Jag vet inte. Men, men känslan är ju att jag, det finns inget intresse eller egentligen kärlek till mig. Utan det är mer, hela det här samtalet är för din skull. Det, det är så min känsla har varit. Och, och, och objekt. Liksom. Ja, men precis. Mm. Um, och, de och, och för egen del så känns ju den formen av motiv väldigt, väldigt tveksamma. Uh, alltså att jag, jag, när, jag inte, när det inte handlar någonting om mig är ju inte jag så intresserad av det. Jag tänker det är samma sak som en försäljare. En försäljare mm. som är helt ointresserad av vad jag vill ha eller behöver utan mer har sin egen. Det här vill jag sälja på dig. Det känns ju inte. Det blir ju bara, det faller ju platt. Jag är inte alls intresserad. Däremot en, en, en bilförsäljare som vill hjälpa mig att hitta en bra bil för vår familj. Men det är inga problem är ju att, att han hjälper mig till det och han kommer tjäna pengar på det. Men jag märker att hans motiv handlar om att, att ge mig en så bra bil som möjligt utifrån min mm. budget. Ja, men precis. Eh, och jag tänker, jag har också funderat på aspekten av motiv. Till exempel men Hemlösas tidning, nu är det massor med år sedan jag bodde på ett ställe där man hade det, men, men eh, det är ju ett behjärtansvärt ändamål. Man samlar in pengar och, och skapar jobb och, och så. Och, och eh, eh, vid en period så hade man på baksidan så var den fylld av så här sponsorer till Hemlösas tidning. Då kunde man som företag då köpa sin plats där, guldsponsor, silversponsor, och så vidare. Och jag, jag, jag funderade mycket på det där. Jag, jag tänker att det fanns säkert en hel del av, av de här sponsorerna som gjorde det där med, med liksom en... Ja, men en ja, men här har vi en möjlighet att vara med och stötta någonting viktigt. Men det var ju liksom en liten hype där i, i, i stan. att ja, men Nu var det hemlösa situation som uppmärksammades från alla håll och kanter. Och jag tänker att en del... Eh, hade säkert också motiven att det här är jättebra för vårt varumärke. Eh, det, här bygger liksom, eh, det här bygger oss starka. Och, och eh, med andra ord, alltså motiven kan vara ganska grumliga. Mm. På, i, även om det rör sig om liksom ett, en, en välgörenhetshandling. Mm. Liksom och, och jag tänker också att är inte vår tid ganska mycket just så att man vill positionera sig, men egentligen är det inte, det, det kommer inte inifrån, utan det är mer utifrån hur du ska uppfatta mig. Jag, ja. jag bara slår mig nu, en tv-reklam eh, av ett, ett stort svenskt energibolag som, som säger någonting, följ med oss i omställning och det ska bli förny, förnybart och så vidare. Eh, Problemet är att, jag vet inte om de fortfarande, men det var inte många år sedan de hade massor med tyska kolkraftverk i just det här bolaget. Vilket gör att, mm. ja men vadå, om ni tror på det här, det är ju inte gjort, alltså det är mer, det här är ju mer, det här är ju bara PR, ni bryr er ju egentligen inte, det, är, det här är ju ingenting som kommer inifrån, det är ju inget, ingen värdering ni har som bolag, utan ni vill bara tjäna pengar och nu märker ni att folk vill betala för förnybart och, och tycker det är viktigt. Och då säger ni att ni också tycker det, och så är alla glada. Alltså det, det blir väldigt, um, och, och där blir det ju väldigt genomskådligt. Jag skulle ju aldrig eh, täcka mig för deras abonnemang för att det känns ju mer hyckleri kring det. Mm. Äldre då någon som, som fortfarande eldar kolkraft och står för det. Ja, men vi tycker det här är bra. Så det ja. är mer i det ärliga är ju mer eh, uppskattat än det här bara, ja men egentligen, eh, det, har ingen, det har ingen koppling till mitt inre utan det är bara hur ska jag uppfattas ju. Ja, och den, eh, det är ju så. Eh, tänker så genomgående i, i vår tid och vår kultur också att, att, att det här är det här genomskådas och, mm. och människor är eh, superkänsliga. Ja. Så, vad, vad är det egentligen som ligger bakom? Är det någonting här? Mm. Är det någonting? Är det, är det ett vinstmotiv i ja. grund och botten Absolut. som ligger bakom? Eh, lite annorlunda om man tänker Moder Teresa är ju också en, en sån här bekant, eh, stor personlighet, liksom världskänd. Ja, mm. Hon och hennes organisationer, men där fanns det ju, där var ju blicken e egentligen enbart, men här är människor i nöd. Mm. Hur, kan vi, hur kan vi betjäna dem? Hur kan vi visa kärlek ja. på alla upptänkliga sätt? Och, och liksom, det var inte någon, jag uppfattar i alla fall inte att det var, liksom, det var ingen hierarkisk organisation, utan men hon var ju där som ytterst ytterst ute i, i, i spjutspetsen. Liksom. Ja, och jag tänker också att man börjar inte jobba där de, nu pratar vi om hemlösa eller utsatta i Calcutta, det, syftet är ju inte och så ska vi bli världskända för vårt fina arbete, utan det där råkar komma på köpet för att man gör det, men med fokus handlar det om individen och kärleken till individen och det fick konsekvenser. Och det tänker jag det är ganska annorlunda mot de här exemplen vi tar upp, där det snarare är där individen är ett medel och målet är att omgivningen ska tycka att jag är bra. Mm. Ja, ja, ja. ja det här kan, oj, vilken, den här starten på den här, här avsnittet kan ju liksom också leda lyssnarna till funderingar. Ja, men mina motiv då, när det kommer till att dela tro. Alltså, mm. de, de blir ju aldrig... De blir ju aldrig helt rena. Det kommer ja. alltid finnas bitar hos mig som gör att ja, jag kanske jag borde ifrågasätta om jag överhuvudtaget är eh, lämpad eller, eller ska göra det. Men eh, här vill vi väl <laughs> säga på en gång att ja, men ingen av oss kommer att ha, ha helt rena motiv alltid. Utan mm. det, vi är människor och vi är, vi är, liksom, vi är behäftade med med synd, helt enkelt. Ja. Men inte desto mindre så är vi kallade att gå med evangeliet. Precis. Och det är väl som i ganska mycket, tänker jag, att, att um, det, vi, vi kommer aldrig i mål på saker och ting i våra liv. Men det finns en resa till mer och mer mognad eller mer och mer ödmjukhet eller vad det nu kan vara. Och att det, det viktiga är ju också att, att inte leva i, alltså att, att lyfta saker i ljuset och, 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 och se. Alltså att, mm. vad, är det, vad är motiv eller vad, vad är det jag ser? Då? Och inte bara gå på impuls hela tiden. Och det är ju där vi är ute efter nu, mer att fundera lite över vad är det som... Um, vad är det för, för mer grumliga motiv som, som vi kanske drivs av och hur kan vi hantera dem? Mm. Mm. Men om man skulle börja ett antal, för att liksom pröva sina egna motiv, mm. då, då kan man ju tänka sig att man skulle kunna börja ett antal frågor. Alltså man utgår från att, att dela evangeliet. Ja, men för, för vems skull? Mm. Eh, vad är, ja, förhoppningsvis för, för den andra mm. är, ju, är ju svaret där. Men vad ska det leda till? Vad ska frukten mm. bli ja. av det? Ja, vad tänker du där Martin? Ja, men, jag tänker att det finns... Eh, någon form av grundläggande grej är ju vår, våra lagiska drag. Alltså att vi genom gärningar förtjänar, eh, ja men, förtjänar Guds eh, kärlek eller Guds eh, närvaro eller vår frälsning eller egentligen vad som helst. där, alltså att vi Genom att göra goda saker så kommer Gud tycka om mig. Eh, och, men även är det ju lätt att vi, vi skapar den här formen av lagiskhet gentemot församlingen, eller min kristna, om det är en smågrupp eller skolgrupp eller vad det än må vara. Um, och där, där tänker jag att det finns det ju risk, alltså att jag helt enkelt känner att ja, men jag, jag, måste, jag måste göra det här för att Gud ska tycka om mig. Så att nu gör jag det, nu disciplinerar mig och gör det, och sen är Gud glad. Och då blir ju människan jag möter, jag har ju inget, det spelar ingen roll vad hon heter, det eh, spelar ingen roll vad hennes frågor är eller vad hon bryr sig om, utan det intressanta det är ju intressant det att Gud sen ska vara nöjd med mig. Mm, det. Um, och det, problemet med dem är ju att de, de låter ganska fromma. Det är klart att vi vill att Gud ska vara nöjd, det är väl inget... Uh, uh, men, men här blir ju drivkraften helt fel. Alltså här drivs vi utifrån en, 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 en önskan av att amen, typ blidka Gud eller förtjäna någonting. Och inte den här Annika jag, har, jag står framför. Det har ingenting med henne att göra, utan hon är bara ett medel för att jag ska... Um, och samma sak då in i, in i min um, församling eller smågrupp. Alltså att där handlar det om att jag... Um, ja, men det skulle kunna vara att, att jag behöver förtjäna min... typ Att alla andra, uh, att alla andra i min smågrupp de pratar så mycket om, om tron med sina vänner. Så nu måste jag också göra det, för annars, annars får jag inte vara med känns det som. Nej, annars har inte jag något att berätta när vi kommer samman. Ja. Mm. Nej, och, och klart att, eh, alltså, det, det, det är ju liksom det blir en liten snårskog, och å ena sidan så vill vi ju liksom leva i det som, som Gud, ja, men Jesus, har befallt oss. Gå ut och mm. göra alla folk till lärjungar. Mm. Å andra sidan så kan det bli som du säger, liksom, men det kan bli en lagiskhet över det ja. också. Eller eh, i gemenskapen för mm. övrigt. Ja. Eh, och den kanske blir allra mest tydlig om man är med, liksom, har, någon, har varit med eller är med i någon form av missions... Eh, eh, och inte rörelse för det är ju EOS, men jag tänker men missionsorganisation som är väldigt ja. dedikerad till just det och inte, är, inte är församling liksom, mm. på, på samma sätt. Precis, där det här mm. ligger väldigt högt upp. Uh, um, ja, nej, men den är väldigt... Och jag tänker också att den kan ju vara även lagisk för mig själv som individ. Alltså mm. att jag har känslan av att som en riktig kristen så ska man. Mm. Uh, och nu har jag inte den här veckan, eller nu har jag inte den här dagen, eller vad jag nu har för, för volymmått på det. Och därför, nu måste jag ut. Uh, nu måste jag... Det, och det blir ju nästan parodiskt här. Ja, men nu är det den sista månaden och jag har inte pratat med min tron av någon. Nu är nio på kvällen på söndag. Ja, det är ika Maxi som är öppet. Jag får ja. och dit och, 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 och måste säga något i alltså, det blir ju Hon kommer ju inte uppfatta någon form av, av kärlek eller intresse från mitt håll, utan det är ju mer, okej, okay, det här är någon som ska bockat av. Ja, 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 men precis. Så det... Om man kokar ner det så är det, liksom, det är både det här lagiska, att förtjäna, ja. liksom sin, förtjäna nåden. Ja. Vet jag, men också Eller, någonstans eller förtjäna, min... tänker jag, min, min plats i, i till exempel min smågrupp. eller ja. min organisation. Ja. Mm. Men också ett mått av imponera ja. på, på både Gud och, och varandra. Absolut. Liksom. Och där tänker jag ju att det blir lätt så här. Ja, men Wow, det här kan jag dela sen när vi har hemgrupp på onsdag. Eller det här kan jag, jag är gudstjänstledare på söndag, då skulle jag kunna säga det här. Eller, alltså att det, det, är, det finns hela tiden nästa, eh, det, ja, det är nästa led jag är. Det är lite som vi som predikar ibland, har risk att när vi läser bibeln så är det inte för vår egen skull, utan det är att vi letar, vad ska jag säga på predikan? Mm. Ah, det här var bra, det ska jag säga någon gång. Alltså att det, ja, det, det handlar inte om här och nu, utan det handlar alltid om någon gång senare. att tänker jag att Det är ju det som är risken här också, att att um, alla att mötena med människor är ah, men för att jag sen ska berätta om det, eller jag ska undervisa om det, eller jag ska ha ett exempel, och inte jag är här och nu. Mm. Mm. Det där får man att tänka på... Det som skulle kunna, eller det jag tror är en nödvändig utgångspunkt i, för mina motiv, liksom när eh, jag eh, i samband med min prästvigning, så då, då, då sa biskopen då att ja, men, det var den söndagen som handlade då, och texten var om den förlorade sonen. Och tilltalet från honom till oss som skulle vigas, det var ja, men glöm aldrig att ni var förlorade döttrar och söner, mm. glöm aldrig det. Eh, och för mig, ja, där har jag levt kvar. Det var liksom en, ett, ett viktigt tilltal och, och någonting som jag måste komma tillbaka hela tiden till. Och mm. som jag tänker eh, skulle kunna vara eh, ja, men ett sådant grundläggande motiv. Eller är det, mm. <laughs> rättare sagt, för, för att också dela evangeliet. Mm. Alltså, att, i, att betrakta den andra och, och i det se att ja, men där har jag också varit. Jag har varit i den här nöden, jag har varit i den här positionen utan, utan Guds gemenskap. Mm. Eh. Precis, och att, att också där påminna sig om den stora skillnaden. Alltså det som, det som sker här i relationen och mötet med Jesus. Mm. Eh. Alltså att, eh, vi har ju många sådana här eh, bilder som är ganska starka i, i Nya Testamentet. Alltså, att vi har, det, ni har varit i fiendskap med Gud, eller ni är döda genom syndens gärning, och nu har ni evigt liv, eller nu får ni kalla Gud pappa, eller eh, ni har varit... Eh, ja, men det, det är oäkta barn som nu har dö, blivit adopterade. Det är ganska stora... Eh, det är inte bara en liten sån här twist i, i relationen. Det är typ att ja, men nu har jag nu har fått simborgarmärket, så nu sätter jag det på kavajslaget. Utan det är verkligen eh, som Nikodemus säger, men det handlar om att bli född på nytt. i något ja. helt, helt revolutionerande. Och det, tänker jag också, det är väl där mycket av eh, att påminna om det gör också att, mina egna, eh, alltså att, att min bild av den andra människan hamnar på rätt rätt plats. Alltså, här är en människa som... Eh, som, som eh, ja, men det är fiendskap med Gud, eller det är långt distans. Alltså synden har, har kapat relationen. Eh, mm. Även om inte jag, det är inte det, det är kanske inte det känslan jag har i mötet, men jag vet det rent, rent som är så här, teologiskt är ja. det ju där. Och ja. just därför så av, av omsorg om den här människan så vill jag ju återupprätta den här relationen, eller ge människan möjlighet att återupprätta. Mm. Um, och där tror jag att också vi kan, um, ja, men lite i vår tid, att vi lurar oss. för man, Människor uh, lever inte så illa, de har det ganska bra och det är inte så stor skillnad. Och så vidare, så det, det är lätt att tänka att ja, men det här är lite mer en, lite mer en bonus i, i livet. Det är lite plusmeny på McDonalds. Alltså, det, mm. det är något, något extra, men, men jag tänker, när vi läser Vanenen blir det ju verkligen så här, det är mörker till ljus. Det är väldigt ja, ja. stora ord. Men det är kanske inte det eh, som vi, vi uppfattar. Ja, nej, precis. Är liksom, eller vi, jag tänker, vi, ja det är precis som du säger, liksom, vi, vi tittar förbi det där. och, och liksom, ja. Eh, ja, men, Det kan vara ju det kan vara en härlig personlighet, en härlig människa. Och, och liksom, verkligen. Ja, men, men, och, och just att, att vi också tänker att men, det är så självklart att, att för oss att få benämna Gud som vår far. Ja. Men, men det är det ju inte. Det är ju mm. i och genom det Jesus har gjort för oss som vi, vi kan göra det. Ja. Jesus han går ju till rätta och säger ni har, ni har djävulen till far. Och säger han liksom till... Precis, och det är ju ändå till judar han säger <laughs> ja, precis. det. precis. Inte hedningar, det... utan han säger det till judar som, ja. som då inte vill... Eh, ja. Vill, vill leva i ja, och lyssna och så vidare och, och, och tillämpa. Ja, och ta emot ja. honom framförallt, ja. det är ju det det handlar om. Ja. Eh, men, men, så att där, där behöver ju vi vara, vi behöver ju liksom ja, men utifrån Guds ord betrakta våra liv. Och vilka var vi och vilka har vi blivit? Alla ja. de här exemplen som du räknade upp eller ja, men som också du sa, att bli född på nytt utifrån Nikodemus. Mm. Det hände som, han fick höra, liksom, att ja, han måste ja. bli född på nytt. Ja. Men, men jag tänker också att det, det talas om att gå från mörker till ljus i första Johannesbrevet. Att, att det, mm. det, det, är ju så, det är ju en dramatisk förändring mm. ja. som sker när, när, vi, när vi i tron på Jesus får liksom bli Guds barn. Mm. Och den, den behöver vi få levande jord för oss, tänker jag. Som, mm. som ett... Ett starkt motiv liksom, för, för oss. Precis. Och där blir väl också då nyckeln för oss i det. Alltså att om jag, om jag då funderar över vad är, alltså att, ja, mina motiv, vad är de? För det är med, som du säger, där, vi kommer aldrig få helt rena motiv. Det kommer alltid finnas aspekter av att jag, eh, jag kommer känna mig duktig. Mm. Eh, och jag kommer, jag kommer vilja berätta för någon. Eh, för att... Ja, jag menar, det finns alltid... Jag blir, det är ungefär som jag tänker när, när jag gör någonting, en omsorgshandling. Eh, så, så kommer det aldrig vara, Jag kommer alltid känna mig duktig när jag hjälper en människa i exempel. Sen, sen kanske fokus är på henne, men det finns alltid någon form av själviskhet i det. Och det, det är ju bara att, att gilla läget i att, att det, de aspekterna finns. Men, men nyckeln här handlar ju hela tiden om Alltså Jesus, ge mig din kärlek och din blick för människan. Ja. Alltså ja. så att det är, det är hon som är huvudperson i allt det här, det är inte jag. Mm. Um, utan låt mig snarare vara ett redskap än själva poängen i allt. Mm. Ja, men Jag tänker att, vi, vi, kommer att uh, vi kommer att växa, alltså lever vi i detta att, att uh, på olika sätt dela vår tro så kommer vi också att få se frukter av det. Mm. Eh, människor kommer att komma till tro, människor kommer att eh, ta steg mot en tro och så vidare. Och det kommer ju att göra någonting med oss, att vi mm. både får en större frimodighet men också kanske ja, börjar tänka att ja, men det här, nu börjar det sitta det här. Det blir liksom en, ett verktyg, en förmåga som, mm. som växer. Mm. Och, och även där kan ju liksom motiven då bli bli felaktiga. Mm. Jag tänker som en parallell, liksom, man brukar säga att en, en jägare som liksom, har fältet ett antal byten och är eh, liksom, träffsäker, den är aldrig så nära liksom, som att, att skadskjuta eller bomma ett vilt som, som just när det här, när det var en period av att menar, det har gått väl. Mm, liksom. För, för då, då stiger det en åt huvudet att ja. man är en duktig jägare. Ja. Mm. Jag tänker att den, den, det finns paralleller här också. I det. Ja, men vi var inne på frågorna här. Alltså, jag tycker att vi besvarar till, till viss del det här. För vems skull? Ja, men mm. Det är ju för den andra skulden som är förlorad. Ja. Men, men som Gud längtar efter att få mm. finna och få, få nå fram till. Och, och frukten tänker jag vi kan fördjupa också, vad ska frukten bli? För att det är ju inte givet alla gånger att, att eh, en människa kommer till tro. Eh. Nej. Nej, och jag tänker Paulus eh, har ju det i en, en han skriver, en gång säger han att, att, att jag, jag planterade Apollos vattnade och Gud har frukten. Och då tänker jag att där, där på väldigt, bara några ord där, så visar han väldigt mycket om vad det handlar om. Alltså, mm. Det är inte säkert att människor kommer till tro i ett möte, utan det kan en, en, vara en, en kedja av händelser. Och Han tar upp nu att han, han gjorde någon form av grundarbete och Apollos gjorde en, någon form av fortsättningsarbete eh, i det där. Alltså följde upp, eh, ja, tog samtal om tro vidare. Men sen också att inte, det var inte de två som låg bakom växten, utan det är Gud som ligger bakom eh, växten och det är också Gud som äran ska ha. Men det gör ju också, om jag... om om vi tänker för oss själva, då då blir det ju att ja, men, eh, ja, men om jag är en, en, har Paulus-rollen här mm. eh, så, så är det inte att det kommer bli växt. Jag kommer inte se den växten. Eh, och det är helt okej. Okay. Mi, min, min roll då är ju att göra min del så väl som möjligt och så be mm. Gud att sända någon Apollos-person då som får fortsätta att vattna det där. Ja. Ja. Eh, och där tänker jag, jag eh, minns, eh, minns, det är helt fel, men John Wimber eh, Vinjardrörelsens ledare. Han, han lär ha sagt. Du var fem år när han var i Göteborg. Ja, lite, det var det, precis. Det, var det Jag tänkte inse det. Var, <laughs> eh, men jag minns att man har sagt <laughs> <laughs> om honom att eh, när, han, när de bad om helande så var hans eh, attityd något liknande så här. att eh, Det viktigaste när vi har bett om helande för människor är att de erfar sig att vi och Gud älskar dem. Ja. Sen om de också råkat behela det, det är väldigt roligt och det blir en bonus och en bieffekt. Men det som alla ska erfara är kärleken från oss och från Gud. Mm. Och det är med den attityden vi ska gå in i en förberedande situation. Och det, jag tänker, den, om vi får tillämpa den in i delat tron, så blir det ju att ja men, eh, om, om eftersmaken kan få vara att, ja men här är en kristen som var, som älskade mig, som hade ett, ett, ett uh, genuint intresse och ville mig väl. Mm. Och, fick, och som, som delade Guds kärlek till mm. mig. Um, det är kanske inte så att jag erfar Guds kärlek, eller, eller, men ändå att det var... Det, var, det var, ett, var inget som stötte bort mig i alla fall. Så. Nej, utan det var ändå... Det var ett försök att visa på Guds kärlek. Det var i alla fall det jag, jag uppfattade eller erfor. Mm. Och det tänker jag att det är ju dit vi behöver kan jag få komma dit i ett möte? Eller åt det hållet, men det kan ju också vara jag tänker, ett möte eh, där vi inte ens kommer in på, på tron. Mm. Eh, men där det finns en tydlig omsorg. Jag tänker bara, häromdagen jag var på, på, eh, jag, men, ja, jag var och handlade på ett ställe och, och, och pratade lite med hon som jobbar där. Eh, och då blir det, vi har vi, inte inne, vi pratar inte tro, men det är ändå så där Ja, men om, om, om barn och eh, men nu är det vad man ska göra på, eh, nu till helgen. Ja, men det var, det var det den typen. Alltså det fanns ett, det, och jag är helt övertygad om att hennes erfarenhet efter vårt samtal är att ja, här var någon som ville mig väl. Alltså det var något som, eh, det något fanns en god, god smak i det. det fanns en, eh, även om inte vi är inne överhuvudtaget på Gud, hon vet ju mm. inte att jag är kristen ens, men Nej. vår relation är ändå... Eh, det är, det är en, Ja, det är åt det hållet hennes smak får och det, det behövs mer, mer möten för att kunna komma vidare. Mm. Ja, men exakt. Och för din del så kanske just ja, men det är en butik eller en, någonting som du kommer att återkomma till och det är högst troligt också att du kommer att möta henne fler gånger. Precis. Det, ja, men då är det ju som du säger, det är bara en länk i den här kedjan av, mm. av vilket kan, kan vara en väg. Tilltro för henne. Liksom. Mm. Ja. Men du, eh, jag tänker att det finns en, en rad saker att, att be om. Att be om eh, utifrån det här. Eh, mm. Vi behöver ju kanske först och främst be och, och eh, få, få blick på vad vi faktiskt har fått i och ja. genom Jesu och Kristi försoning. Mm. Eh, och, och liksom, stanna upp inför, meditera över de här alla Nya Testamentets texter som ja. beskriver Jesu försoning för oss. Och där tror jag att en, en väldigt viktig grej blir alltså min, min självbild. För att om du läser de här texterna så är ju det, det är inte så att han säger, Ja, men ni, ni har gått från mörker och ni skulle kunna komma till ljus om ni gör bra saker. Utan det är, ni har gått från mörker till ljus mm. i och med tro på Jesus. Alltså mm. det, det är punkt där. Precis. Um, och, och det är där jag tänker att vi, det, det är inte alltid vi vågar lita på att det är punkt. Utan vi, vi tänker att, ja, ja, men um, jag behöver, jo, men Jesus har dött och uppstått, fast jag behöver också döda, döda, det. Dö, dö. Eller jag behöver, det, det, jag, jag tvivlar lite på att det där räcker hela vägen. Och det är där också, um, det kommer ställa till på alla möjliga grejer. Fasta eller bibelläsning eller givande eller något annat. Att jag hela tiden, ja ah, jo, är så dött och uppstått och jag får ha relation med Gud. Men jag måste också ge. Eller jag måste också läsa Bibeln, annars så. Um, ja, men Exakt, och det är ju samma som, <laughs> jag tänker, det. Det står ett komma också i Romarbrevet, att alla har syndat och gått miste om härligheten från Gud. Där mm. står det ett komma, det står inte en punkt. Mm. Och utan att han förtjänar det så, ja. så får vi liksom del av, av det, det här livet ja. eh, genom Jesus. För så, att risken blir ju att vi hela tiden, jag tänker bilden av, av coola killen i klassen som hela tiden behöver bevaka sin position. Mm. Så kommer det en ny klasskamrat som också har häfta kläder. Men då måste jag köpa nytt och jag måste bryta arm med honom på, på rasten så att jag fortfarande håller min, min position. Och det, det tänker jag att, risken är ju att vi, vi skapar någon sån, antingen gentemot Gud eller mot oss själva eller mot, mot andra kristna, att jag hela tiden, hela tiden måste, måste fylla den, den bilden jag har mig själv eller bilden jag har av en kristen eller annat. Alltså att ja. jag, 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 Hela tiden och, för att jobba på den. Precis, och det är, ju liksom, det är ju verkligen inte unikt bara just i, i delandet av tron. Nej, nej. Det är ju min bibelläsning, det är ja. min bön, det är min fasta, med givande. Alla de här aspekterna. Eh, som Så är det är uttryck för det kristna livet, men ja. Eh, ja men och det är, det är väl där som är svårigheten för oss, att, att när det är, det är en konsekvens av det, det är inte en ingång till det. Mm. Eh, men, men där... Ja, det, det behöver vi påminna oss och påminna varandra om att, att det är en hel del saker är punkt och sen leder det till andra saker. Mm. Nej, men. ja Eller kommer då, som jag Ja, kommer det. precis. <laughs> Utropstecken också kanske. Ja, det kan det också mm. vara. Precis. Men precis. där blir ju då, om vi tänker nyckeln, det handlar ju hela tiden om att, att påminna mig om min identitet. Alltså jag är jag är Guds barn, jag är, jag är frälst, jag får mm. kalla Gud pappa, mm. det är fullbordat. Och utifrån att jag är det så har jag friheten att få göra väldigt mycket saker. Ja, um, och, och jag tänker så här också, för, för vi är ju som sagt det här är ju någonting som jag tror vi kämpar med på olika sätt. Och då är ju, som vi var inne på i början, att risken är ju att vi håller tyst. Till dess ja, just det. vi är färdiga. Ja. Men det är inte heller en lösning. Utan ja. lösningen ligger i att bekänna. Mm. Eh, bekänna det här som synd. Bekänna det, bekänner det som, som min halvhet i det här. Och mm. sen börja gå. Ja. Eh, visst måste det vara så? För, det, för annars, är det, annars tror jag man, man stannar i det här att ja. Ja, men då inväntar man. Inväntar Precis. tills man är färdig. Och då kan ju också ett sätt vara att jag vet jag vill, jag vill gärna skryta om mina goda exempel, typ av, att jag delar tro med någon. Mm. Men om jag vet att det är mitt problem, då blir ju en lösning, nej, men nu disciplinerar jag mig håller käft om hela det här mötet. Ingen vet om det. Nej. Eller är man i en smågrupp kanske man kan vända sig till den man har förtroende till. Du, alltså varje gång i mötet så har jag en benägenhet att ja. börja dela det här. Liksom. Mm. Kan du bara... Kan du bara be för mig? Kan, du bara, kan vi prata om det efteråt, hur det gick? Liksom, så mm. att man också eh, får hjälp. På ja, men Precis. Ja. Så. Och, och det handlar ju väldigt mycket ju om vad är det för beteenden jag när i mitt liv? Alltså vad är det jag bekräftar? Vad är det i det? Men sen blir det också en, en väldigt tydlig, tänker jag, en... Eh, jag, får, jag får be Gud visa, men vad, vad, är, det, vad är mina svagheter i de här bitarna? Och, och, få lägga ner det och be om hjälp, men också då, ja, men Jesus, ge mig din blick, ge mig dina prioriteringar, Exakt. ge mig din kärlek, ja. ge mig din... Begripas eh, av din nöd. Liksom, ja. um, så att det blir, um, där det inte handlar om omgivningen, och det handlar inte om mig själv, utan det handlar om andra människan. Mm. Um, och där tänker jag att där, um, men Där tror vi ju verkligen att Gud kan hjälpa oss att ge blick. Men det brukar ju vara en sån här klassisk grej. Är det någon du stör dig på jobbet, så be för den fem minuter varje dag. Eh, så, så kommer du, ditt sinne förändras i det. Det, det är svårt, ja, men, som talet sätter det, det är, svårt att hata någon som du ber för. Alltså, mm. Eller omöjligt eller något liknande. Alltså ja. det, det finns där att Gud gör något i vårt, vår blick för andra människor när vi verkligen ber honom om det. Verkligen. Och det och jag tänker att, att tillfällena kommer att komma också när vi börjar be de bönerna. Eh, ja, Människor kommer att passera vår väg på ett ja. eller annat sätt. Mm. Mm. Eh, men du, är det något mer vi bör be om? <laughs> det finns säkert jättemånga saker, men jag tänker att det, det där är en ganska bra utgångspunkt utifrån ja. det vi har, har nämnt. Om, ja, men, för vems skull och vad, vad är frukten? Mm. Eh, så Och, eh, och bara men jag, men jag tänker att, det... att men det här är, det här är, det här är liksom en del av det kristna livet som, som också är, är den här... Eh, jag men, det finns en kluvenhet i oss som, som ja. liksom drar i och, drar oss åt att börja imponera, börja förtjäna mm. saker och sådär. Ja. Eh, men... Eh, vi, vi kan motarbeta det och vi kan göra det både genom att liksom erkänna, bekänna, men mm. också att börja gå i det på, ett, på ett renare sätt. Mm. och Jag tänker också att den stora skillnaden för, kring andra saker vi pratar om, där vi också har grumliga motiv, alltså min bön, eller bibelläsning, mm. eller mitt givande eller min fasta, eh, där är det ingen annan människa som blir eh, offer för mina dåliga motiv. Alltså att om jag skickar iväg x antal tusen till någon organisation och känner mig jätteduktig, så är det inte så att den organisationen lider av att mina pengar eh, har, har tveksamma motiv bakom sig, utan de är ju lika glada för dem som de har andra pengar. Eh, eller att det är inte så att min bibel lider av att jag läser, för jag tror att Gud är arg på mig. Eh, men här, här blir det ju en, en annan människa som blir mitt, alltså jag, jag utnyttjar egentligen henne i min egen osäkerhet i relation med Gud eller mot andra kristna. Och där mm. tänker jag, där blir det ju betydligt mer olyckligt än när det handlar om de här andra grejerna vi pratar om, där vi kan vara lagiska eller um, ja, ha andra, andra motiv. Det, okay. det drabbar mest mig själv. Så just därför, just i det här området, tror jag vi ju att det är viktigt att fundera och se och be Gud om, om hjälp att rannsaka och också be mm. eh, om, om hans blickare Vi mm. låter det vara slutordet, tycker jag. Ja. Det, det var spännande att, att reflektera kring det här. Så hoppas det är till glädje och nytta för dig som lyssnar. All Guds välsignelse så syns vi om två veckor igen. Mm. Ha det så bra! He